fan ditt impro! Den här Irishen tillägnar vi vår kära vän Astrid Maja som har varit en trogen medlem under det här året. Och nu har hon tyvärr flyttat härifrån och vi vill bara ge dig en liten hälsning. Det var en höstkväll då Maja kom till oss. Hon stod där mitt på golvet och oss med solig koss. Hon hade allt man önskar sig. Hon stod och tog små anteckningar. Världens bästa tjej. Ja, Astrid, du inspirerar. Astrid, du är grym. Jag skrattar alltid när du är i närheten. Tränar du på gym? När man spelar med dig är det roligt. Du sjunger som en svan. Har du några baksteg? Astrid, hela dagen. Vad fan ska du till Stockholm för? Vi kommer sakna dig. Vi kommer kanske hämta dig. Du är världens bästa tjej. Så Astrid, se upp. Utan dig så är vi skraja. För vi klagar inte oss utan Astrid Maja. När du tänker tillbaks på denna tid, så kom ihåg oss. Vi finns alltid kvar i Malmö. Astrid, tjena mors. Och du är alltid välkommen tillbaka. Här har du en plats. Vi är din improfamilj. Och det är också Mats. Vi älskar dig. Hej då, lycka till. Hälsa Mats.